Vilket radion förbjudna spaken. Har någon av er sett sprayen? Han är nere i fängelseåldern, tror jag. Vänta, va? Drar du min spake? Nej! Det är lugnt. Kia. Det är lugnt, du är polisen, så du lär ju inte... Jag kan inte döda dig utan att bli dödad själv. Va? Va? Inte korrupt? Jävlar! Marcus! Han är pip! Har du tagit semester? Var har du tagit semester? Ja, du är ju jättesolbränd och fin liksom. Det... Ja, men du vet, det blir så naturligt när man bor i den här staden. Man måste ta hand om allting själv. Hej, Lind. Alla är här nu. Vad bra. Alla vad vill ni? Så det kan ha hänt att eftersom Brain inte är en polis längre. Så behöver jag anställa någon ny. Så, jag har tagit in Kraftan som praktikant. Oh, jag tänkte precis säga, jag vill ha någon som bara... Tog du in den klenaste snubben? Alltså, wow, vill du fighta så där? Vill du slåss eller? Ja, vill du fighta eller? Vad fan? Bucka mig bara. Let's go. Nej, slå inte Max muskler. Du kommer pisa. Jag tränar faktiskt en hel operation för detta. Så Kraftan har tillåtelse att vara typ bete sig som polis idag utan poliskläder. Var det hans bricka? Det får han i framtiden när han har bevisat att han är en bra praktikant. Så det är ingenting så här temporärt som visar att han är en polis? Nej. Han är undercover fast han inte är undercover. Alla vet om att han är undercover. Som att det där är en liksom. Nej, han håller ju sprängämnen. Fängelssäng. Jag fick en gun på han håller en fängelssäng. Det måste betyda att han är polis. Men ni kan berätta för den personen som är ute på äventyr sen när han är tillbaka. Det är två personer som är ute på äventyr. Chips. Det är inte här. Det är Chips och Matte i så fall. Ja. Så berätta för dem när ni ser dem. Att... Ja, vi arresterar dem sen och berättar dem. Jag tycker vi sätter dem i finkan, får inte vara på ett möte. Kraftan, du kan ta hand om det. Okej, okay, jag fixar det. Ja. Nej. Varför hörde de inte klockan därifrån? Liksom? Ja, så ja. Varför är de inte lika biffiga som jag är? Liksom? Kolla, Kia kan inte hålla sina ögon borta bra. Nej. Det fungerar. Vadå? Kraftan ska gå på sig själva nu. Ja. Vi börjar prata om lite grejer så du kan vara en bra vecka. Ja, exakt. Då går vi. Hej då, ja. Mötet är med. 100%. Hej då. Shit's Brain! Ja. Du ser fan ut som är riktigt. Så. Ja. Vi kan prata här. Polishuset behöver ett mötesrum för poliser att prata på isolerat. Men det är inte fixat än, så vi pratar helt öppet här så alla kan höra. Okay, ja, det låter... Det låter... Om du hör om att någon har varit olaglig eller ser att någon är olaglig så får du gå till mig och berätta om det. Ja. Så du inte bara slänger en person direkt i fängelse. Nej. Precis som Sprain gjorde med Greenwolf hela tiden. Ja. Ja, men det är lite bra. Ja. Vi får diskutera om olagliga människor. Ja. Har vi några människor som är lite så här suspicious nu? Det brukar vara en Sprain och kant. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, det brukar vara olagligt. Då får man hålla ett extra öga på dem. Ja, det är lite märkligt att den som är mest död som liksom, har varit en polis. Jo, det...
Hur många gånger var inte den förra polisen i fängelse? Men ja, nu vet jag i alla fall. Mer än så behöver du inte veta. Nej. Och fängelset ska också bli bättre i framtiden. Okej. Okay. Mm. Ja. För det vill borgmästaren. Ja, just det. Det här kommer muskelknuten. Ja, hej, jag är en biff. Ja, du är en biff. Ja. Ja. Varför kollar ni på mig som att jag är skyldig den här crime? Det gör vi inte, du pratar med oss. Va, muckar ni med mig? Nej! Jag är biff nu så jag kan mucka med folk. Nej, vad vill du? Jag vill bara stå här, bara fredlig kamratbiff liksom. Flexa lite. Ja, jag är såhär, bara är den hedliga biff liksom, halvsteg. Halvsteg biff, varför inte helsteg? Ja, för jag är ingen jävla stekare alltså. Jaha, ja. Du har ändå glasögon för det så. Ja, det fanns sant. Okej, jag är en stekare nu. När du tar av dig glasögon så blir du chill. Fast när jag tar av mig glasögon försvinner allt mitt hår. Ja. Jag vet inte varför jag limmar fast glasögonen i håret. Inte jag heller. Det är jättemärkligt. Jag snackade med Kanto. Grattis. Oh, tack så mycket. Ta ett grattis bär. Grattis bär. Oj. Och du får ett grattis ägg. Eller men hallå. Chips. Här, vi måste kasta en grattis till Jan. Här, grattis! Tack så mycket. Jag är så stolt att Matte har lärt sig att inte kasta grillad potatis. Potatis! Vem tror du att jag är muskelknutt? Jag kan ta det en match. En gratis mat. Nej, inte på hockey. Men hallå, Matte och Chips, har ni någonting att göra? Nej. Oh, vad bra, kan ni hjälpa mig med mitt hus? Ja, eller jag hade saker att göra fast jag sa att ja, om Kia har någonting, om vi ska bygga på Kias hus ska jag göra, för vi byggde inte det förra streamen. Oh. Så ja, det kan vi göra. Eller jag kan det hjälpa. Låter jättekul, Kia. Det är bra att ni tar hand om det här då. No, no. Nej, men alltså jag klarar inte av det här. Kolla skorna. Ja. Ja, det här tar. Ja, ta. Ja. Ja. Nej, jag är så glad att ha det här. Nej. Åh, oh, Matte, vi går nu. Här, ta inte mer mat. Ta all min mat. Nej, jag kräver refund. Sprain, behåll den här sjukhusräkningen. Du kommer betala den där kommer du bara inte betala den. Du tar på dräkningsspray. Yeah. Hur mycket har ni betalt ifall ni kan forsa någon att operera sig? Antingen betalar du sjukhusräkningen. Jag vill att Goldkey ska bli bitt. Men det går inte alls försäkring. Och efter den tredje påminnelse. Det här är ju så kommer du bli vräkt. Du kommer bli vräkt och betala den. Det här är korruption i. Men vänta, går inte det hans försäkring? Han har ingen försäkring. Jag ingen betalar staten alla mina dämpmanter. Statens försäkring är som att han varit påtvingad att gå dit. Okej, då får jag gå med det här till staten då. Ja. Goldkey. Ja, jajamän. Gör det. Jag betalar för din operation ifall du väljer att bli en flytväst. Du betalar för din flytvästoperation. Ja, det kostar ingenting för dig men en massa för Marcus. Okej, vi kör på. Let's go! Ja! Let's go! Men det var han som ville ha muskler. Ja, just det. Men jag kan inte betala för hips. Jag vill bara se en jävla panda med världens sexpack. Det här är livsfarligt. Ja. Hej, ni får dra nere. Okej, okej. Jag vill bara att du vill komma. Ska vi vara här nere eller? Ja, det är öppet typ så att göra. Ja! Här, kom ner. Kom ner lite. Här, Kia. Nej, bort. Nej, bort. Nej, jag råkar slå. Vi är här nere. Nej. Det här är trespassing, Lind. Du vill inte göra det här. Ja, du kan gå till klaken. Det är öppet hus här nere i källaren. Är det öppet hus nere i källaren? Ja, ja. Vänta, hur kommer man ner i? Här, rakt ner på stegen. Fan, ut ur min källare! Men det var öppet hus var det någon som sa. Det är inte öppet hus. Bort ur min källare. Aj! Åh, oh, hur man var här. Där är vi källare upp här. Ah, slå inte mig. Det är vanligt. Det var det var. Okej, okay, upp här. Men jag bor ju här nu.
Du bor inte här, Spring. Bor du här, Spring? Du sa, ja, men han sa att jag bor här. Hallå, hallå. Du kan inte bara dra tillbaka kontakt. Jag sa inte att du fick bo här. Hej. Vill du med en superheta muskelknuten komma upp? Ja, ah, absolut. När du tilltalar mig på det sättet. Det där var bara känslan. Man bara, vad fan? Vad fan? Limp! Okej, alla ner med limp. Alla ner med limp. Alltså. Ner med limp. Det är alltid han. Det är galet här inne. Alltså. Ja, alltså man bara går ut ur huset, ställa någon. Kan inte fan, någon har blockerat utgången. Kom hit. Ja, liksom. Någon dör! Va? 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 Nej, han, nej, han slog mig till döds. Vänta, vi taggar på din röstning. Vi behöver dig, jag och Kia. Ja, någon har fortfarande våra grejer. Ja, det går bra. Du kan få den här också. Var är min pickaxe? Jag har ingen pickaxe. Ja, ah, tack. Jag fick den genom väggen. Okej, det är den. Vart är våra kossor? Det var sjukt våra... precis här. Våra, hallå, Goldkey? Va? Vart är svampkossorna? Det var sjukt precis här. Ja, du Hibs. Det var en creeper i förra sessionen. Nej! Som hoppade ner och sprängde upp alla. Är alla döda? Alla är döda. Jag kommer dö! Alltså, kommer ni ihåg den där rättegången vi hade om att vi verkligen skulle flytta dem till en hage och de skulle leva så himla fint och allting. Men det här är och ju hagen. Alla av en creeper. jag tycker så här va. Vi stämmer creepen, eller just det, fan han dog på köpt också. Fan, har ni sett skylten utanför det huset? Jävlar. Vad är det för skylt? Öppet hus! Hey. Jävlar, öppet hus! Ja, öppet hus! Öppet hus! Fan, hela huset är öppet! Det där gillar inte! Sprain, du hela huset är fan öppet alltså! Va? Vadå jag? Fan, finns det gratis käk här också? Nej, det finns det. Nu när Sprain inte är polis längre kan man inte klaga på korrupthet. För nu är bara invånare som gjorde det. Nej, jag har inte gjort något. Vänta, kom upp. Jag tror ni har läst skylten fel. Nej, jag läste den helt rätt. Jag gick igenom den några gånger. Gå in där och kolla. Jag tror ni har läst skylten fel. Ja, det ligger ju mat. Kolla här. Ni har läst. Ligger det mat? Ligger mat här nere? Åh, jag kommer. Jag ser det helt ut. Stängt hus. Vad händer? What the fuck? Okej, kan alla bara gå ut ur huset och skylla på dörren? Oj. Ut. Vad fan, det var en gång mer. Det här är hemintrång. Det står ju ett hus utanför dörren. Nej, kolla på skylten. Ni läste alla. Ska vi kolla på skylten? Ska vi gå och kolla på skylten? Ja, ska vi gå och kolla? Den står ju öppet hus. Ja, det står öppet hus. Stängt hus, gå in. Går du in så dör du. Nej. Men han tog ju sista idé. Nej, jag kan ta detta guys, jag är muskelknutte. Ja, gör det. Go. Åh, shit, vad fan, jävla skit. Kom in om du vågar. Vill du verkligen döda stressa en person? Nej! Jävlar, jag vill bara dö. Hur mycket art har han gått? Okej, jag kan se. Spray, kan du snälla bara gå ut lite? Jag har gått till polisen. Spring! Hej, polisen! Förlåt, jag är polis. Jag har gått till polisen! Vill du dra upp det i rätten? Jag vill dra upp det i rätten. Nej. Okej, rättegång hörni. Men då räcker det inte bara med att jag säger åt dem att inte gå in. Vänta, så hela stan ska vara i rättegång? Men det är hela stan rättegång. Ja, jag tror alla i staden vet varför vi är här. Att Greenwolf är söd. Du ska gifta dig. Vi har ju liksom olaga intrång i Cold Keys hus. Ja, du menar öppet hus?
Det var inget jävla öppet hus. Det stod öppet hus utanför när jag gick in. Ja, det var för att det sprayn altererade på skylten. Va, jag är oskyldig. Jag... Okej, okay. Det var någon som hände på skylten. Nu fan, ja, nu sprayn. Vad är domarna alltså? Ja, vad har de gjort för något? Jag tycker att goalkey har framat oss. Alltså, kolla här va. Ni borde ändra det på skyltarna på mitt hus. Och ni satte dit nio också. Nej, men fy fan. Var, nej, jag har inga skyltar på mig. Det är bäst skylder här. Usch på er. Inte för att lägga mig i eller någonting, men jag bor ju också i huset. Så jag sätter mig här. Ja, det är bra. Det är var inte du med och var på öppet hus? Nej, jag bor ju där. Hibs har ju tillåtelse att vara i det öppna huset. Vadå tillåtelse? Jag bor där. Han erkände. Nej, innan du förklarar vill jag veta vem satt ut första skylten. Men, det var väl för fan det var väl fan Sprain och Lind som gjorde det. Jag satt inte ut den skylten. Jag sa att det var... Svårt är det att komma ihåg att man satt ut en jävla skylt. Greenwood? Va? Nej, jag var inte så där. Jag var ju där nere. Jag tror inte det är Greenwood heller. Jag såg inte honom precis utanför när uppe till grejen började. Nej, men alltså titta på Greenwoods ansikte. Och så ja, vi säger så här då. Sprain och Lind kommer då att dömas till fängelse. Och men också 5 diamanter vanliga till goalkeeper vandalisering. Sagt to be used. Men Kraftan och Kanto och Green kommer inte heller gå fritt. De kommer inte dömas till fängelse, men 3 diamanter vanliga till goalkeeper för olaga intrång. Avslutas, domarna är satta. Ja, Sprain och Lind. Du också. Sprain och Lind. Sprain och Lind. Och jag vill att du och du ska skaffa fram 3 diamanter var till mig. Då ska jag överge dem till då goalkeys. Då ni kan göra att du har dem. Nej, det kan jag inte. Matte. Det är väl vi som är kvar. Ja, vi rör. Du kan väl lämna den här sjukhusen. Va? Jag har inte hunnit snacka med Sprain för nu sitter han inne så vi får snacka med honom sen. Okej, du kan väl få ta den. Jag tror jag är ganska immun. Liksom. Han kommer inte stå emot liksom, om jag säger nej. kommer ni betala? Jag har inte råd, jag kan inte betala. Alltså grejen är att jag blev polis då. Du blir polis och det första du gör är att du blir bestraffad. Jag tänker så här. Gå in och hänga med folk lite. Jag tänker så här då. Vi skiter i att betala det. Vi skiter i det. Ska vi göra så att Kraftan betalar? Men jag och Greenwood skiter i det. Kraftan måste ändå vara på deras goda sida. Ja, då har jag typ inga pengar. Men... Ja, men här. Vi tar det här. Okej. Okay. Gå och betala det. Ja. Men det alltså. Kraftan, har du 3 diamanter? Ja. Tack. Så jag tänker att jag kommer lämna över alla diamanter sen allting är samlat i en klumpsumma. Ja, det låter bra. Perfekt. Kraftan. Okej, pengarna betalade du. Vad sa de för något? Nej, jag bara gav dem till Matte. Och så, de sa att han skulle inte ge dem till Gorki förrän alla pengar var insamlade. De kommer aldrig få pengar. Okej. Hur mycket kan vi lita på dig, Kraften? Ni borde kunna lita. Alltså, de straffar mig. Ni borde kunna lita på mig. Ja, jo, sant. Ja, exakt. Du måste ju ha lite hatiska tankar mot staten just nu. Jo, definitivt. Eller du var ju inte så mycket straffad utan jag betalar ju för din. Men... sant, men jag fick själva straffet ändå. Om du tror det. Ja, exakt. De gav dig straffet. Ja, exakt. Får tänka på det. Ja, jag blev dömd. Så... Ja. Vi fattar vilka monster som kan göra så mot en person som försöker bara... Så, här erbjuder jag mig att jag ska hjälpa staden som polis. Och så gör de så här mot mig. Ja, exakt.
Vi funderar på att rekryta Sprain också. Ja, jag trodde han var redan med. Ja, nej. Det är inte 100%igt. Okay. Men finalizer. Ja. Nej, vi springer dit. Ja. Låt oss se. Vi besöker dem. Vart ska alla? Ja, nu ska ner här. Tjena, Sprain. Tjena. Är det bra? Hey. När släpps du ut? Det låter lite annorlunda. Jag vet inte. Jag får inte veta någonting. Nej, absolut inte. Jag pratar med Albert här. Kolla. Vem har låst in den här? Ja, han ser trevlig ut. Jag försöker. Nej, jag har fattat. Jag har sett in till Albert. Han var riktigt trevlig. Albert, skriva en bok för att du är skyldig tre diamanter. Kraften. Ja. Är det så här du tror att du kommer sluta upp också inom polisbransch, eller? Inte värt det. Du fick en lön. Okej, Kraftan. Ja. De kommer märka. De kommer märka att du och jag umgås väldigt mycket. Mm. Och jag vill att du ska säga till Kia att du försöker hålla ett öga på mig, ifall det finns någonting så här kriminellt du håller på med. Alltså, jag tänkte att så har jag redan sagt det. För att har du? Jag frågade Kia vem som är mest sus i staden. Ja. Och då sa hon dig och Sprain. Och då sa jag att jag ska hålla ett extra öga på er. Ja, okej. Okay. Ja. Ja, men det är perfekt. Det är perfekt. Okej, okay, så du har redan 10 steg för. Okay. Ja. Ja. Vart är jag någonstans? Ja, ni där uppe att du var här inne. Vad fan är ditt okay. Haken? Sprayan. Hej! Hallå! Jaha. Ja, men jag vill bara se så att det inte är något som kommer. Är det verkligen säkert att snacka här? Jag vet inte. Det beror på om folk kommer hit eller inte. Ja, exakt. Vi ser ju inte heller om de kommer. Jag ska ta med mig drinkarna så går vi ner i min gruva. Kanske det känns säkrast där. Där längst ner på jorden. Ja, okej. Okay. Okej. Okay. Jag bara kommer med till huset då. Välkomna, välkomna. Aha, var inte rädd upp. Okay. Det är designat för dump och fallet. Ja, men ja. Hur känner du om staten? Fan, vad är din åsikt? De röstade om jag var skyldig eller inte. Vad fan är det? Ja, exakt. Jag känner det också. Så korrupt det bara kan bli. Okej. Okay. Ja, men jag vill drinka. Ska vi på någonting att dricka medan vi snackar? Ja, det kan vi göra. Ja, du kan få en liten ton. Du kan få sån. Du kan få vatten för du är funkt. Hallå. Nej, det är bit. Ja, du kan få lite äppeljuice också. Nej, men vad? Ja, ja. Vad är det där? What the fuck? Hur fan dricker du? Slurm. Vad? Fan vad du var. Ja, jag är törstig. En till tag. Ja. Ja, det blir ett iron till. Det är lite extra pris nu. Gör det här ont? Ja, nej fan, jag är tvungen att ta det nu. Okej. Aj! Ja, men vad samlas för? Berätta exakt vad du känner om staten. Och alla som är involverade i staten och så. Fan, Matti är mest korrupta bommar någonsin. Jag har ju jobbat inne på polisen själv, så jag vet ju hur Kia kan vara liksom. Hon är också sjukt korrupt. Mm. Hon tog betalning för att vara tyst från market liksom. Ja, jo, exakt. Och Emily, fan, det är viktigt. Henne har man inte sett som formmästare liksom. Nej, exakt. Så det nu finns vi inte där heller liksom. Ja, nej. Alltså är det en grej i den här staden att så fort man blir borgmästare så ska man försvinna helt och hållet till? Ja, det blir väl så med de två senaste borgmästare. Okej. Okay. Det är så, Sprain. Att vi håller på att samla en grupp där vi känner att vi behöver en förändring i staden. Om vi behöver ta den med force så kommer vi göra det. Vi har Emil här. Den innocent farmpojken, ingen suspects.
Och vi har Kraftan, polis, vikarien, ingen suspektar. Vi har Kanto, som alla suspektar. Och vi snart kanske, om du vill gå med oss, Brain. Vi behöver a good hand in the force. Självklart. Jag signar direkt. Du signar direkt? Vad är min lön? Vi har... Brain, jag är fattigast i staden. Ja, fan. Varför är det här då? Kan jag få komplimanger i alla fall? Det fick jag inte som polis heller. Ja, du kan få komplimanger. Let's go. That's Let's nice. Go. Fan cool du är. Jävlar. Ja, nej. Så vi sa till Kraftan att han sa till Kia att han ska hålla ett extra noga öga på dig och mig, Spray. Okay. Men egentligen, han är vår intel inne i polisforsen. Det är ja. Ja. Och Emil, han är bara en söta unge som springer runt och får gratis diamanter för sitt leende. Och dricker juice. Ja. Fan, nej, men bara så att vi vet att vi firar just nu i den här gruppen. Och snart kommer vi behöva ha ett möte för att kunna ta oss vidare. Jag kan inte. Fucking hell alltså. Lägg ner den jävla nappflaskan. Perfekt. All right. Nästa gång vi ses kanske. Eller vi kommer förmodligen synas mer för vi... Bor väldigt tajt, men ja, nästa gång kör vi möte eller något. Så planerar vi ut hur vi kan göra. Jajamän. Ni kan få diskant på min bar också när du är nöjd med oss. Okej.